Var du tjockare eller vad gör du? Servo. Du bara kör utan den inte. Han fastnar så inte, så hoppar han inte tillbaka. Choken är så jävla pillig. Henry har badat filtret. Varför gjorde du så, Henry? Vad var det där då? Går inte den där tjåkan henne? Ja, skämtar eller? Det är rena ångbåten. Jag skjuter på packningen. Och så lägger man på ryggen. Du går. Helt säkert. Yeah.
Är det nu då? Yeah.
Vad är det? Snörstarten. Är din bil smutsig, Henry? Nej. Vad sa du alldeles nyss? Har du varit på toa och dålig magen? Jag var lite långt ifrån i alla fall. Vi ska ge Henry äter ikväll. Vi tänkte filma vad som händer då. Så här ser det ut. Dokumentärupptagning av Henry är helt annars här. Kladdat ner. Kladdet är konstant. Ja. Kladdet är både uppifrån och nerifrån. Va? Är den smuts under också? Det här är kladdigt värre. Oh, fy fan, Henry. Va? Både in och utsida, ser du. Måste ju kolla undersidan, den är lika kladdig den. Oj, oj, oj. Ja. Frågan om det är jag eller bilen som behöver duscha efteråt. Både och. Med tanke på att du kör och sprutar överallt. Så. Det måste ju vara roligt. Brum, brum. Snälla. Bilsmutsig. Yes. Henry putsar. Henry. Ja. Vad gillar du drag in då?